always keep one hand for the boat and one hand for whatever else you're doing. Burra är utslagen, Pelle är utslagen, Maj är utslagen, Jenna skeppar, Runa, Näsbytt, Soktok. Serlinan dödade motorn, så har vi drivit i land och ligger och slår nästan mot en av vågbrytarna eller piren. I mean, Jan Mayen is a spectacular place, but for a boat, yeah. It's not so bad.